Ända sedan Meja föddes så var hon väldigt framåt tjej, väldigt glad, viljestark, väldigt kärleksfull. En lussekatt, ja. Oerhört positiv skulle jag säga, i nästan alla lägen som finns. Även när det är jobbigt, tungt, så försöker hon att hitta något positivt. Och Meja fyllde 2 år, fick hon feber. Och på fredag så fick hon febernedsättande, sov i 2 timmar och vaknade nästan 40 grader. Och kände att nej, men det här är ju inte bara vanlig förkylning. Det visade sig att Meja insjuknat i den allvarligaste formen av leukemi, AML. Meja genomgick en intensiv behandling som till en början gav bra resultat. Ja, vad ska vi göra nu? Springa. Ska vi gå ut? Springa. Ska vi springa? Du, vad ska vi säga till Filip då? Vi älskar er, pappa och Filip. Men cancern kom tillbaka och Meja blev bara sämre och sämre. Som ett sista försök gav man henne stamcellstransplantation. Hon blev något piggare och fick komma hem några dagar. Hon kunde ju knappt gå eller stå. Hon var väldigt svag och sliten. Vi liksom ville leka kurragömma när vi var hemma och när vi kom på sjukhuset tillbaka. Så sa hon flera kvällar i rad att idag har vi haft en toppen dag, pappa. Och det är ju... Fantastiskt. Efter ytterligare en tid på sjukhuset började Mejas inre organ sluta att fungera. Hon fick flyttas över till intensivvårdsavdelningen. Så sista 2 veckorna var hon nedkörd. Helt nedkörd. Så pratade jag med Filip. Och sa att nu är det supernära att syran kommer att bli en ängel. Så... Vill du komma hit så får du jättegärna komma hit. Och det ville han. Vi låg där med henne mellan oss. Några minuter och 10:55 så tog hon. Och låg och kramade henne i... Vi var säkert där i flera timmar. Efteråt. Och vi pratade supermycket om hur hon var och vad hon gjorde. Det blev en jättefin begravning i Astrid Lindgrens tecken. Hon älskar ju klistermärken och det är klistermärken högt och lågt alltid. Så fick alla gäster ett klistermärken korg att sätta på kistan. Och den blev oerhört fin.